Välkomna hit! Idag har jag med mig Henrik Larsson Lyon som är vd på Hexatronic. Välkommen! Tack så mycket! Ni hade återigen väldigt stark organisk tillväxt, 60% i kvartalet. Kan du utveckla lite grann, vad har drivit på det här och hur mycket beror det på volym kontra pris på ett ungefär? Först kan vi säga att den starka tillväxten kommer framförallt från USA, England, även Tyskland som har gått väldigt starkt i kvartalet. I den tillväxten så finns det ett priselement, merparten skulle jag säga är volym, men helt klart en priskomponent i det hela också. Sen ser vi att plastpriserna börjar plana ut, men klart de är klart högre än förra året motsvarande tid. Okej. Det är klart att 60% organisk tillväxt är imponerande, men kanske än mer imponerande är att marginalen också tog ett rejält skutt här i kvartalet. Nästan 17%, vilket är ju det bästa vi har sett av er så här långt åtminstone. Kan du berätta lite om det? Hur kommer det sig och kan man liksom ta med sig åtminstone lite av det här framåt eller vad tror du? Jag ska säga att framförallt är det den starka utvecklingen i USA och även England som har bidragit till stark lönsamhet. Vi har också väldigt bra skalbarhet, alltså vi har högt kapacitetsutnyttjande i princip alla våra fabriker. Vi ser att OPEX i förhållande till försäljning väldigt lågt, kanske för lågt. Och till det också så hade vi en väldigt bra produktmix i kvartalet. Ni tog nyligen en order med Open Fiber i USA, minst 40 miljoner dollar, så en ganska stor order. Hur kommer det sig? Varför får ni den här ordern? Nej, vi har ju jobbat, vi annonserade förra året två större affärer. Jag har sagt tidigare att vi jobbar med flera. Det här var en av dem vi jobbar med. En nystartad byggare men med mycket erfarenhet och bra finansiell backning som ska bygga mycket fiber till hemmet i North och South Carolina. Och som tycker om vår helhetslösning. Och vi jobbar ju väldigt nära, hjälper till med installationsrådgivning, lite high level design, utbildning och vår field support och så plus hela konceptet. Så att det blev de väldigt tända på och det resulterar i det här fina avtalet. Och det är över 3 år och det är minst 40 miljoner dollar. Så jättekul. Okej, och som vi hör så har ni ju ett väldigt starkt momentum i affären. Det har ni också haft ganska många kvartal nu. Men om vi tittar lite framåt medellång sikt, vad ser du för hot? Vad ser du för risker som skulle kunna sätta käppar i hjulet för den goda utvecklingen? Nej, men jag tror att det är framförallt fibersidan vi är oroliga för. Det är en fiberbrist i världen och fiberpriserna stiger. Men det är också att få tillgång till tillräckligt mycket fiber. Det är ju lite en annan typ av industri, vi köper ju in fibern. Så att den är väldigt viktig och högt upp agendan för oss framöver. Särskilt som vi investerar så kraftigt i fiberkabelproduktion uppe i Hudiksvall. Så det är väl det största jag ser. Sen är det klart, går vi in i en lågkonjunktur, så att räntorna stiger ordentligt, kostnaden för kapital blir betydligt högre, så kan man ju också tänka sig att ja, mycket private equity backat, att det minskar lite. Samtidigt upplever jag att det är en så starkt underliggande trend och det är också väldigt mycket statliga stödmedel för att särskilt Tyskland, England och USA ligger ju så långt efter och det här måste göras. Jag har ingen större oro med tanke på konjunkturen där, måste jag säga. Tack så mycket, Henrik. Tack.